Hallå allihopa, välkomna till Lunchklubben. Idag är det måndag 22 maj och jag nås och du nås av en artikel. Den finns väl i flera medier, men Expressen har den i alla fall. Och där man har då en teori, ska vi säga, om hur Nord Stream-attentatet har gått till. Och det är en ganska lång artikel och det nämns en massa medier som har varit inblandade i den här informationen, bland annat Süddeutsche Zeitung och de tyska statliga public service-bolagen WDR och NDR, något som heter Front Story i Polen och den danska tidningen Berlingske, och Expressen har granskat fallet och kan nu avslöja tidigare okända uppgifter som den tyska utredningen fokuserar på. Okej, det är lite bakgrund till den här artikeln. Vi kan länka till den, men sen skrivs det en massa annat runt omkring här. Det alltså ska röra sig om en segelbåt från Hochedune, vilket är en nordtysk hamn, fritidsbåtshamn. En stor segelbåt av fabrikatet Bavaria C50, alltså en 50-fotare. Det är 15,5 meter långt ungefär. Jag är mycket bekant med den där modellen, den är vanlig. Det är en fin segelbåt. Men ja, där stannar jag, så kan du väl lägga till någonting, dina tankar runt det här. Ja, det är en del tankar om man säger så då. Till att börja med, ja, det här var, de kallar det för ett samarbete mellan då, olika tidningshus i Europa som du just nämnde och rabblade upp då, då. Men sen säger man liksom att det, jag för mig det, nu har jag inte framför mig riktigt just det stycket, men jo, nu har jag framför mig. Expressen har granskat fall och då kan avslöja tidigare okända uppgifter. Ja, men de flesta är ju inte okänt. Någon uppgift kanske är tidigare okänd, va? Men hela storyn, den är ju de flesta som människor som förstår sig på lite grann, bara sunt förnuft och kan någonting om segelbåt och sprängning och så vidare. Man behöver inte alls vara expert, man har ju kastat den papperskorgen för länge sedan. Den här tesen togs ju fram då, alltså teorin då för flera månader sedan, vill jag minnas. De har pratat om den här jotten som man kallar det för då och då, men det är ju förmodligen den här Bavaria C50 då, som du säger, 50-fotaren. Man kan ju ha varit något mer själv. Det här är ju, de har säkert seglat omkring där och blivit trackade, va? Utan, Ja, det men... har de. Det finns ju AIS-tracking på den båten. Ja, precis. De Men... avgick Ja. 6 september från Hochedune då i hamnen. Och Ja. sen åkte de först till Kristiansö, som är den här ön i närheten, lilla ön i närheten av Bornholm. Och sen är de trackade ungefär i den rutt som de har, alltså gått över de här platserna där sprängningen sedermera ägde rum. Och där har de inte publicerat några datum och var och när och så, men det finns ju säkerligen i utredningen, va? Ja, precis. Man säger ju som vanligt inte mycket om det här ser jag bara som en ren och skär avledningsmanöver. Man hittar på den här storyn, va? Man hittar några fartyg som har, några, inte fartyg, utan några jotter kan vi kalla dem för, fritidsbåtar som har guppat omkring där i närheten utav där den här pipelinen går, men den går ju fan genom hela Östersjön. Va? Så att, men till och med den svenska åklagaren, vet han, Mats Ljungqvist, Mats Ljungqvist, ja. han har ju kasserat det här om jag förstod det rätt. Ja då. I och Han med har sagt så här, tror jag, att med tanke på de omfattande skadorna och så vidare, så, och djupet där de här platserna är på ungefär 80 meters djup, så måste det vara en stat eller någon med enorma resurser som har utfört det. Och jag kan tillägga vad som gör det här fullständigt, att det här är en ren och skär lögn. Det är ju det att på de här djupen, det sägs att det skulle vara 5 män och en kvinna då ombord på den här segelbåten. Och var ska du ha tryckkammaren någonstans? Var ska du ha vinschen till vajern som dykarna behöver för att hitta rätt på? Var har du den geostationära utrustningen för att segelbåten ska kunna ligga still, så att inte dykarna förflyttas ofrivilligt när de är nere på det här djupet? Alltså
Det här är så larvigt så jag nästan höll på att trilla av stolen när jag läste det här på Men, morgonkvisten. men jag måste avbryta det här, Håkan, Ja, för visst. jag tycker liksom att du är lite grann ute och cyklar, va? För att vanliga människor, det är inte meningen att de ska ha sakkunskaper som du har. Det är inte meningen att de ska ha de glasögonen på sig, liksom att de ifrågasätter därför att det finns vissa faktum som är oantastbara, som är sanningar kan man kalla det för, naturlagar. Men det kan ju vara så att de har byggt den här båten, en specialbeställd båt, runt en tryckkammare. Så den är inbyggd i båten, så hela båten är egentligen en enda jävla stor tryckkammare. Man kan ju lägga till det som en spekulativt teori då. Det är lika fånigt som det de skriver här. Det är uppenbart att de är desperata. Det har kommit så mycket avslöjande, bland annat att C More Hersh, om det hela, som är mycket mer trovärdig vad han har i källor då. Man har haft hela sitt yrkesverksamma liv. Och han har vunnit det där Pulitzerpriset också, va, för god journalistik. Så jag menar, det finns alldeles för mycket. De gillar inte såklart att man har fått sina brallor neddragna. Sen är det kul att notera att Tyskland, man hänvisar till den tyska utredningen, va? Ja, men det var ju de som var med och sprängde ledningen, i alla fall med deras goda minne. Det finns Precis. det till och med bildbevis på när Bidens Bidén, kan vi kalla för, står liksom och säger att there will be no Nord Stream if you går in i Ukraina, va? Och så nickar ju han, va? Han var ju med på en av de här. Tysklands Ja, förbundskansler förbundskanslern, ja. Schulz, han står där och smånickar och Ja, ler, va, att nu får vi stänga de här ledningarna. han ger han liksom accept på, ja men precis så är det. Och det var det Biden ville ha då, va? Ja, Och precis. sen har de ju 12 stycken militärer kolonier på säga, i Tyskland då, USA. Så jag menar, det här är det, men det klart, jag Men alltså förstår det barn. roliga är lite grann också då att med den här båten då, som det hette Andromeda, döpt, den är registrerad på ukrainska och det är ett bolag som äger och de ska ju använda den då för att hyra ut, alltså charterbåt. Och då har de inte omsatt någonting. Och så har de med ID-kort på någon ukrainsk person som ska äga bolaget och hit och dit. Och det är ju sådana här uppgifter. Och så blurrar man alla de bilderna i den här artikeln. Och så har man spårat till något kontor i Warszawa och så vidare. Alltså, folk har nog tittat lite för mycket på Netflix och andra James Bond-liknande historier. Ja, jag tror ju att Leif GW Persson eller vad heter han nu, Jan Guillou, hade skapat ett betydligt mer sannolikt scenario för att kunna dölja det egentliga scenariot. Så att det här är en samling amatörer som har kokat ihop det här, va? Och det är sorgligt, va? Men det är inte förvånande. För att det går att lura, det är så här man lurar folket. De vet att de flesta, en majoritet, har inga kunskaper om det här. Specialkunskaper som du har besitt vad gäller krav vid dykning, sprängämneskunskaper, hur stor sprängladdning behövs. En forskare i Danmark som sa det, förmodligen som har 500 kilo för att kunna blåsa ut det där jävla hålet. Va? Men han menar på det att ja, det finns faktiskt teknik för att klara det med 300 kilos laddning. Och det är fortfarande för mycket för att ha ombord på den där båten. Det är så Det jävla lite korkat. intressanta det att i den här artikeln också, som jag sa rätt långt, då så säger man så här då, att det ryska fartyget som man tidigare också har observerat då i området för sabotaget månader före explosionerna, det anses inte längre intressant Nej, av de exakt. tyska utredningarna. Och därmed har man uteslutit Ryssland ur utredningen. Och vi har sökt de tyska utredarna angående, vilka då är vi då? Det måste ju vara Expressen. Som då, de här Tyskland vill inte kommentera de här uppgifterna. Och så säger den svenska myndigheten då med Mats Ljungqvist tidigare nämnde, som har mycket fåordig va, och tidigare sagt att huvudsyftet med den svenska förundersökningen det är att ta reda på om Sverige eller svensk infrastruktur har använts för attacken och om det finns personer som vi såg ska lagföras för delaktighet. Och han har sagt så här i en intervju till TT, citat, det är frågan om en aktör med betydande resurser och kunskaper. Det står fullständigt klart. Och att det måste då tillhöra en stat. Och
Det är ypperligt få företag eller grupperingar som skulle klara av en sån här operation. Ja, det är ju det är sunt förnuft. Ja, det är sunt förnuft egentligen. Man behöver inte alltid ha specialkunskaper, va? Men lite grann. Men det är därför det funkar. För de flesta folk använder inte sunt förnuft. De tittar på Let's Dance och Masked Singer och liknande. Va? Och då har man inte tid med sånt här. Att sitta med datorn och researcha själv. För att man tror på det som finns skrivet då på Aftonbladet, Expressen och alla andra mainstream-mediablaskor, inklusive Aktuellt Rapport och TV4-nyheter. Och de är ju köpta allihopa av etablissemanget helt enkelt. Va? Det vet vi vid det här laget. Det är uppenbart. Och det gäller alla sådana här publika, kan man säga då, intressesområden. Va? Det gäller klimathot och det gäller tredje. Men det här är ju liksom, det här är Mats Ljungqvist, han har ju gjort sin sak kan man ju säga. Och när de säger, jag hade bra att ta upp den här bilden egentligen, va? Att man har hittat, att man har funnit även ryskt fartyg, alltså fartyg, inte fritidsbåtar, cirkulera området. Va? Då säger jag så här. Ja, men är det så jävla konstigt? Det är ju för fan en rysk gasledning, halva gasledningen som ett stort infrastrukturprojekt är ryskt. Och jag känner de som jobbar på Nordsjön och jag har information om bland annat finns det sensorer som är jävligt exakta. Och det är de sensorerna placerar man ut. Man behöver inte vara alltså, längs hela röret, det kan räcka med de extremt avancerade i ändarna. Så skulle någon vara där och applicera någonting va, så känner de av det, rörelser. Så förmodligen så vet ryssarna i alla fall om vad, att det har varit aktivitet där. Men att de bevakar, och det kan vara service också, sin egen ledning, pipeline på internationellt vatten. Ja, vad fan, det är väl inte så jävla konstigt. Det är inte konstigt. Det som är mer dramatiskt konstigt, det är att man har Baltop 22-övning just över ledningen. Ja, det är det som i sådana fall är märkligt. Alltså, med andra ord, svensk militär och NATO som samövar av en händelse strax innan själva sprängningen. Ja, Belos har ju vistat sig det där också, den svenska utbärningsfartyget som ju Belos skulle vara fullständigt kapabel att använda sånt här på det här. Även om jag inte tror på det, men att de har haft kännedom, det skulle jag tro, alltså den svenska marinen. Men det är intressant också att både Mats Hultqvist från den svenska utredningen, han vill inte kommentera de här uppgifterna. Han vill inte Säpo heller, va? Så nej, det förstår alltså jag. Att det är typiskt mainstream media det här, va? Alltså, hade man lite bättre fantasi hade man kunnat ta någonting som är lite mer sannolikt, va? Ja. Kanske fått till och med mig att börja fundera, men det här är bara liksom, det är bara slänga i papperskorgen, vilket ja, papperskorgen. Det är ett praktexempel på det, åker det rakt ner i papperskorgen egentligen, men ja. Det kan vara kul att notera och spara lite grann, för så här sa de då, titta vilka amatörer. Det märkliga är också att nu tappar jag nästan tråden själv här, men man pratar ju mycket om alltså, ja, nej, nu tappar jag tråden fullständigt. Jag har så mycket i skallen. Vi kan gå till det här att så här visar man då lite, alltså de här inblandade i bolaget och båten, va? Då ser man något sånt här, va? Det står på, de är i Ukraina med då, va? Ja, okej, okay. Vilka bevis är det här nu, va? Det är helt patetiskt. Ja, det är patetiskt, va? Och man kan säga så här också, att det som är återkommande vad gäller beskeden, vi har varit lite grann inne på det tidigare, både från Säpo och från svenska Ljungqvist-utredningen och från även annat håll, va? Det är det att, då ser man så här, och det här är typiskt och klassiskt, lär ju det ni svenska folk, eller, och även andra folk som fortfarande inte har vaknat, när man säger att utredningen pågår fortfarande, så vi kan inte svara på det. Då kan jag säga så här, Palmutredningen, den pågick i 30 år. Och till slut då så slaktar de en man som är död, som inte kan försvara sig, som den som låg bakom. Det är ett klassiskt exempel på att lura ett folk som inte förstår att det här är inte acceptabelt. Man gör inte så här och det är fake. Det är inte, utredningen på, den är klar för länge sedan. Och jag har själv jobbat med olycksutredningar på ganska stor nivå, kan säga, inom järnvägen visserligen, men ändå olycksutredningar. Det finns en speciell metodik, och det finns också något man kallar för att man brukar släppa då en preliminärt resultat eller delresultat från utredningen.
Och även om den här då är ihopkokt med Säpo och delvis då lite hemliga då, James Bond-snubbar som håller på och försöker få till den här kartan, så har det faktiskt gått sedan september, vi är snart uppe i ett år på utredningen. Och det är 8 månader i alla fall. Ja, det är en förlämpning mot svenska folket som undrar vad fan är det som har skett. Inte minst alla de som hade varit beroende av den här gasen som gick åt helvete nu, framförallt i Europa då. Men de pratar om den här segelbåten, man hittar krutrester. Jag läste en kort notis i en tidning idag här då. Det var någon som skrev på nätet på sociala medier om det var någon sorts det de kallar för högerextrema åsikter och liknande va. Sen hittade han under sin säng en vacker dag en penna som det stod säkerhetspolisen på. Och då har han vänt sig till dem för att fråga, är det eran penna? Det är väl ännu mer simpelt knep att man skakar ur en matta med krutrester i båten och sen tar man ett prov. Så kanske man till och med dokumenterar provet och säger, titta, här har vi hittat krutrester. Det är simpelt. Fan, Kalle Anka hade gjort det bättre, säger jag. Ja, och dessutom krut är inte användbart som sprängmedel. Nej, men vad nu är man hittat för jävla rester? Ja, det är trinitro och toluol i de flesta fall. Det är liksom... Jag menar sprängämnesrester då. Ja, sprängämnesrester, för krut är inte användbart. Det går att få detonera en dynamitgubbe på ytan, men inte under vatten. Nej. Jag är inte på 80 meter i alla fall. Jag erkänner mig besegrad och logiken och kunskapen av dig, Håkan, i det här fallet. Ja, det är lugnt. Okej, sen har vi ju den här uppgiften också som kom för några dagar sedan, bland annat från YouTube-kanalen The Dive med Jackson Hinkle, som hade avslöjat att det fanns och finns planer på även ett sabotage av den landbaserade oljepipelinen Drogba. Men där har ju nu tydligen Orbán och Ungern verkligen satt ner foten och även gått in och börjat protestera mot ytterligare vapenleveranser till Ukraina. Som ju enligt Zelensky häromdagen, det finns ingenting kvar av landet, det är förstört. Mm. Ja, nej, exakt. Men han förnekar ju till och med att de hade liksom, de har säkrat staden Donbass. Nej, inte Donbass. Ja, Bachmut menar jag. Men nu har de erkänt eftersom de har ju visat bilder från Ryssland. Men skitsamma, det är inte det som är det primära. Nej, men det här är ju så en vilseledande, rent lögnaktig artikel. Och det är typiskt Expressen att, alltså, var det deras fakta på det? Var det deras källkod? Var det liksom... De brukar skryta om att de har etablerat med att vi faktagranskar och vi har källor och så vidare. Du vet det här med fake news och så vidare. Va? Ja. Men det är nonsens bara. Det är också ett sätt att bara mörka sin egen inkompetens. Eller kompetenta är de nog, men de väljer att inte, de är tvungna att inte använda sin journalistiska kompetens. För lite mer kompetens tror jag att de har. Men de får inte säga vissa saker. Det är censuren, det sitter i väggarna på de här tidningshusen, och det beror på ägarna som har dikterat de här kraven. Redaktionscheferna är ju direkt underställda någon av ägarna, va? Och då blir det såna här grejer. Så här, skriv någonting så att inte vi avslöjar sanningen om Nord Stream. Så hitta på någonting nu, va? Men det trattas ner, va? Jag har ju tagit upp det tidigare, den här pyramiden, maktpyramiden, va? Ja, att de längst ner, de vet inte vad vdn har fått för order utav ägarna. Nej. Det är så det funkar. För alla har ju då kallar det för utvecklingssamtal, eller målsamtal kanske snarare, målsamtal. Det har även vdn på ett företag utav styrelsen. Ja. Och vdn i sin tur, han har ett målsamtal då för sin underställda närmaste gruppen. Det brukar vara ibland ledningsgruppen, va? Jag har ju själv suttit där på Holland Express exempelvis. Va? Och de i sin tur har också då målsamtal och utvecklingssamtal med sina anställda. Till slut är det nere på fabriksgolvet. Va? Och jag menar, de längst ner, de vet inte vad som sker där uppe. Därför är det så som du säger, va? Det är redaktionschefen, oftast kallas den för det. De som är journalister, de vet att det här kommer vi inte få igenom. De vet var ribban ligger, men det sägs inte alltid klartext, alltså inte ens på målsamtalet, men man låter den anställde förstå att det är det här som gäller.
Precis. Det är uppenbart för oss som är lite mer kritiskt granskande då, att det ser ut på det här sättet. Men det här var nästan, det här toppar nästan listan av så kallade falska nyheter. Ja, den är så amatörmässig så den platsar egentligen på Astrid Lindgren, hennes lilla lekland där på Skansen. Där. Ja, nu ska du inte förelämpa någon. Nej, jag ska inte göra. Förlåt, jag tar tillbaka det. Okej, bra. Ja, men vi kör det. Det här är min lilla korta förmiddagsbreak så att jag måste rusa vidare. Tack för att ni har lyssnat och tack Öystein igen, så hörs vi i rutan eventuellt imorgon igen. Ja. Yeah. Yeah. Tjingeling. Tjingeling.